drake. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing vill flyga med sin drake idag. Nu är vi snart framme. Skynda dig. Oj, titta på den där. Ja, vilken fin drake. Åh, jag ska flyga med min drake nu. Okej. Om du håller i ena änden kan jag dra... Jag kan själv. Den kommer inte ut. Ska vi göra det tillsammans? Okej. Jag håller här nere. Är du beredd? Japp. Då så. Dra. Bra. Åh. Hej på dig, Skutte. Oh, Skutte Svars verkar visst lite intrasslad. Oh. Ah. Och så tar vi... Så där. Det var bättre. Okej. Kan jag flyga med den nu? Ja. Det blåser perfekt idag. Utmärkt väder för en drakflygning. Skutte Svars. Hoppsan. Svars. Kom igen, Skutte. Ska vi titta hur de gör där borta? Oj, de springer jättefort. Skutte... Swoosh! Ja, nu flyger den upp. Upp, upp, upp. Titta på den, Bing. Jag ska göra precis som dem. Okej, vad sägs om att jag håller draken åt dig och sen drar du i linan och vi... Jag kan göra det här själv. Jag är bra på att springa och svorsa. Okej. Skutte... Svors! Ja, den flyger! Såg du mig flop? Det var nästan så den flög. Det har du rätt i. Du får bara fortsätta springa. Och sen får den att svorsa upp. Här, mer lina. Tack, flop. Skutte svors. Det var bra svorsat, Bing. Vet du, nästa gång kanske jag kan hålla linan och hjälpa dig fortsätta springa. Jag kan klara det här själv. Bing, hej! Titta, det är Pando. Hej, Pando. Hej, flop. Hej, Bing. Hej, Sanella. Hej, hey! Pando. Jag har min drake. Oj, Skutte Svors. Vi flyger med honom. Vilken fin drake du har. Den flyger jättehögt, va? Ja, jag ska få den att flyga nu. Ja, kom då. Vi flyger med den. Ja, du kanske kan hålla i draken, Pando. Ja! Men jag vill göra det här själv. Man måste springa väldigt, väldigt fort. Ta det lugnt, Bing. Skutte. Och sen svorsar man draken. Svors! Kom igen, Bing. Nu flyger vi med den. Såja, kom igen, draken. Vänta, Bing. Vänta. Pando, titta bakom dig. Va? Oj. Skutte Svors. Kom, Bing. Var är min drake? Bing. Skutte. Nej. Den har gått sönder. Det var ju tråkigt. Skutte Svors. Käre värld. Det var synd. Skutta blir helt vriden. Kan du laga den, flop? Nej, det vet jag inte riktigt. Men vi försöker. Det blev en bra knut. Det var bättre. Den är fortfarande vriden. Jag kan inte göra det. Det är knivigt att göra det själv. Jag kan hjälpa dig. Ja, nu blev Skutte bra igen. Där har vi Skutte. Kommer den flyga nu? Ja, det borde den göra. Men jag klarar inte att springa och svorsa på samma gång. Men det kanske du inte måste göra. Titta. Så, vi behöver en löpare. Ja, jag är bra på att springa. Ja. Och någon som kastar upp draken. Svoosh! Åh,
jag kan swosha. Ja, jag kan springa med skutter. Mm-hmm. Och Pando kan göra swoshet. Ja. Kom, Pando. Ja! Är du med? Ja då. Full. Fart. Bra gjort, Bing! Titta på Skutte! Oh. Han flyger! Ja! Oh, där flyger Skutte! Ja! Hej! Jag försökte få min skuttesvarsdrake att flyga alldeles själv. Det är jättesvårt att både springa och svorsa alldeles ensam. Sen åkte min skuttesvorsdrake crash ner i bänken och blev helt söndrig och riven. Så, vi lagade den tillsammans. Sen var det jag som gjorde skutte och Panda gjorde svorset. Och vi flög med draken jättehögt. Om du inte kan flyga med din drake själv, kanske någon annan kan flyga den med dig. Att flyga drake? Det är någonting för Bing. Jag älskar drakar! Mer. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing ska ta ett bad idag. Ja. Jag är klar! Äsch, det är inga bubblor. Lugn bara, Bing. Titta, vi har inte hällt i bubbelkrämen än. Det behöver vi bubbelankan till. Oh, bubbelkräm! Får jag hälla i den i vattnet? Ja, visst. Bara en liten skvätt. Så där. Får jag ta mer kräm, Flopp? Ja då. Bara en skvätt till. Okej. Okay. Det behövs inte mycket. En liten aning bubbelkräm kommer att göra många bubblor. Men var är bubblorna, Flopp? Ja, du får vänta lite. Det tar tid för bubblor att växa. Jag vill ha jättemånga bubblor. Det kommer vara många bubblor när badet är fullt. Du ska få se. Du kan borsta tänderna medan vi väntar. Okej. Okay. Inte så mycket, Bing. Plask i kranen. Varsågod. Så. Nu får vi torka upp det här vattnet. Oj. Flopp! Mm. Oh, det är tandkräm överallt! Vad då? Den hamnade under min fot. Tandkräm kan vara lurigt att klämma. Det här är inte så många bubblor. Varsågod, det behövs inte mycket. Det räcker med lite grann. Behövs inte mycket. Räcker med lite grann. Just precis. Okej, spotta. Och skölj. Ding! Ja, färdigt. Är badet också färdigt? Ja, vi ser efter. Wow, nu är det bubblor. Mm, det är snart klart. Vi går och hämtar en ren, gosig handduk. Den här har blivit våt och tandkrämig. Okej. Bing! Jag kommer. Vad tror du om den här? Kan ni få mig skuttesvårshandduk? Snälla, Flopp. Är det den här? Vad fånig du är. Den där är ju gul. Min skuttesvårshandduk är röd. Titta! Aha, det kanske är den här? Vad fånig du är. Inte den gröna. Oh. Den röda. Jaha, ja. Jag ser att den ligger där. Den här? Jag älskar min skuttesvårshandduk. Ja, verkligen. Skuttesvårs! Då tar vi fram handduken. Sådär, ja. Då så,
Skutte! Svors! Svors! Då? Oh. Mm. Bubblor! Flopp! Titta! Det är massor! Det är ett väldigt bubbligt lag. Ja, det är sådär. Oh, hur många skvättar tog du i, Bing? Två. Kanske många. Ja, det var säkert många. Det räcker med lite kräm för att göra många bubblor, Bing. Oh, förlåt, Flopp. Ja, ta det lugnt, Bing. Det är ingen stor sak. Vi kollar hur varmt det är. Flopp, nu fick du en bubbelhatt. Jaså? Ja, det fick jag visst. Okej, temperaturen är precis lagom. Det är ganska bubbligt. Är du säker, Bing? Ja! Jag älskar bubblor! Då så. Jag har alla bubblorna! Precis. Tänker du sätta dig ner? Jag kan inte sätta mig. Känns det bra, Bing? Ja, det är väldigt bubbligt. Mm, det är bubbligt. Jag fick en bubbla på näsan. Oj! Det är för mycket bubblor. Okej, kom då, kom. Vi tar upp dig idag. Varsågod. Tack snälla. Jag gjorde för mycket bubblor, Flopp. Ja, det är för många bubblor. Mm. Ska vi få några av bubblorna att försvinna? Sen kan du hoppa i igen. Mm, hur gör vi då? Jo, alltså, här. Om du håller duschen över bubblorna och jag vrider på det kalla vattnet. Blå, bubblorna börjar försvinna. Ja, kallt vatten får bubblorna att försvinna. Bort med er bubblor. Nu är det inte för mycket. Nu är det lagom med bubblor, Flopp. Precis. Nu vill jag hoppa i igen. Gör det. Hopp i. Sådär, ja. Bubblor! Precis. Det var väl bra det, Bing. Hej! Flopp tog i en skvätt bubbelkräm i badet. Men jag vill ha jättemånga bubblor. Så jag skvätte i mer. Men det blev för mycket. Det blev bubblor överallt. Jag trodde att många bubblor var kul. Men det var det inte. Så vi gjorde tills det var precis lagom många bubblor. Ibland behövs det inte så mycket. Bara lite grann kan räcka. Bubbelbad. Det är någonting för Bing. Jag älskar bubblor.